Jacob Elliot föddes 1808 i Solna norr om Stockholm och var son till Blomma Magnus och Abraham Josefsson. Föräldrarna kom från två av Sveriges vid tiden mest prominenta judiska släkter. Men då judar i början av 1800-talet inte fick anställas av staten, konverterade fadern till kristendomen i syfte att få anställning som ekonomidirektör på Militärhögskolan Karlberg. Morden Blomma Magnus och Jakob Elliot, den yngsta i syskonskaran var de enda i familjen som behöll den judiska tron. Elliot flyttade som ung till Göteborg för att ta anställning vid sin morbroders kolonialvarufirma Moritz L. Magnus och J. Hartvig. 1839 erhöll han själv som grosshandlare och övertog med tiden ägandet av sin morbroders firma som på 1870-talet därför bytte namn till Jakob Elliot och kompani. Firman vars huvudsakliga verksamhet bestod i import av hudar och kaffe var den näst största importören av kaffe till Sverige. Utöver sin bana som grosshandlare var Jacob även direktör i Göteborgs Enskilda Bank under en period på 1880-talet samt engagerad i försäkringsbolaget Svea. Vidare var Elliot en period ledamot av Göteborgs stadsfullmäktige, ledamot av olika kommittéer samt revisor i kommittén för gatornas underhåll och belysning. Jacob Elliot var gift med Hanna Jakobsson som var dotter till grosshandlaren Levin Jakobsson. De fick tre söner och en dotter. Dottern Blomma Alida gifte sig med Otto Edvard Magnus medan Ludvig Elliot, hans äldste son kom att överta handelsrörelsen. Sonen Ludvig var även en tid ägare till Jönköpings västra tändsticksfabrik och Örebro tändsticksfabrik. Jakob Eliots sonson Hugo Elliot blev senare generaldirektör för pensionsstyrelsen. En av Göteborgs köpmän, rådmannen J.O. Gren, som tillika var Elliots konkurrent i kaffeaffärer gav Jakob Elliot vitsordet att han var ”den bäste och redbaraste jude i hela Göteborg näst efter Samuel Warburg”.